ska vi se om hemmasonen Oliver Benatti återigen kan få ett fart från Vincent Molén, Oskar Borg. Oskar Borg, hård kamp om andra tredje platsen. Oliver Benatti får försprånget han vill ha. Vincent Molén blir attackerad, möjligtvis bakifrån. Oskar Borg blir uppträngd upp i kurvan, men tar det. Oliver Benatti håller undan. Vi håller 629. Douglas Bodmark har tredje platsen. Oskar Borg, Oliver, Vincent, Douglas, Oskar Borg.